allihopa. Det är Jocka och jag är ledsen att det blir så här många tråkiga vlogs. Fast yes, jag tänkte berätta en sak nu. Jag har skaffat en till gamer-kanal för jag hatar Wikipedia. Så jag har skapat Yuki Joka Gamer. Yes, och jag har lagt upp en video där än så länge. Så jag hoppas att ni får gärna gå och titta in och prenumerera. Så hörs vi. Hejdå! Och självklart så kommer jag fortsätta på den här kanalen.